Det var evighetssekunder, tre korta andetag. Hela livet vände, vem var det, inte jag. Jag hörde ord från mina läppar som aldrig vilat i min mun. Tankar aldrig tänkta som nya väggar i ett rum. Som om vi alltid älskat sen min dagboks första blad. Men att jag får skriva ditt liv, bara tur, det var ingen val. Och av alla dessa möten och allt som borde hänt, hur sällan är jag orsak till att livet vänt. Har ingen ödestro, den tanken ger ingen ro. Men vem vänder vindarna? Vem får mig att gå dit jag aldrig går? Vem tänder stjärnorna som bara jag ser? Some